Kan... Hur många utav de som har sett Talang tycker att det är bra? Var ärliga nu. Fatta att jag är kändis, va? Så jävla nice. Alltså, mitt liv har förändrats så jävla mycket sen jag var med i Talang. Ni fattar inte. Jag åker buss gratis. När jag vill. Så länge som jag smyger in baksidan och busschauffören inte ser mig. Så åker jag gratis. Men alltså, det är så jävla kräft. Alltså, för folk blir såhär, hur ditt liv förändras? Man bara, inte alls. Jag bor fortfarande på 28 kvadrat. Och ibland, någon gång, kan det vara någon som känner igen mig och bara, Abo! Ja, det finns det, jo! Fan. Lite knas, men ändå, jag kan inte klaga. Jag uppskattar ändå att vara här fett så ofta var i Sverige. Men min pappa kom hit fett många år sedan. Jag är ju född där, och min pappa kom hit mitt i vintern. Och jag frågade honom, jag bara, men varför? Utav alla länder vi kunde flytta till, kom vi till Sverige. För man, sommaren är soft, men vintern är pisskall alltså. Vad snackar han om? Men alltså, det är så äckligt kallt. Jag vet att min pappa kom hit mitt i en snöstorm. Men jag kan tänka mig hur det såg ut när han klev av planet och bara ställde sig och bara... Cocaine is falling down from the sky. This must be a very rich country, eh? I will move in with my family so they can never see summer again. Och sen är det jättekul för att det är klart att afrikaner tror att snö är kokain. Till och med när de smälter de bara, oh, liquid kokain. Men ändå så fan, jag kan inte bara klaga. Men alltså, jag har ändå haft liksom såhär, alltså det är alltid kulturella krockar. När man börjar, liksom när man går i skolan och när man går på dagis och sån här skit. Och det värsta för mig, det var när jag gick i skolan. För liksom inte bara där, det var där de stora problemen kom. För typ när man skulle börja släktforska och undersöka sitt efternamn och sån här skit. Det var ju mycket lättare för de svenska ungarna än vad det var för mig att kunna komma upp och bara, ah, tjena, jag heter Per Andersson. Och Andersson betyder att, vänta, jag har en fusklapp. Ja, just det, att Anders hade en son. Tack så mycket för mig. Matilda bara, jättebra Per, jättebra, MVG. Kodjo, cool, och man typ, fan vet jag liksom. Nu sprids med papper i öfken så vi kan notera vad fan våra namn betyder. Ja, men det är ju så, jag var tvungen att gå till min pappa. Jag bara, men pappa liksom, vad betyder mitt efternamn? Han bara, ditt efternamn. Jag bara, ja. Att du har ett förnamn och sen har du ett efternamn. Och jag bara, jo men alltså jag förstår det, men liksom, vad betyder det? Han bara, alltså det, vadå? Vadå, vad menar du? Jag bara, vad är själva innebörden? Han bara, vad kallar du mig innebörd? De är inte bara där, för du vet när man skulle hålla på och släktforska, de flesta ungarna kunde ju komma med släktträd och bara, men här är min mamma, min morfar, bla bla bla. Förklara, jag gick till min mamma, jag bara, mamma, hur många kusiner har jag på din sida av familjen så jag kan lägga in det på släktträdet? Hon bara, på min sida? Jag bara, ja, hon bara, okej. Okay. 72. Jag förstår att julafton är den värsta perioden i mitt liv. På samtal från Ghana bara, give us a car, you rich motherfucker, you live in Europe. And you are eating food, I know you are eating food, because you look fat. And ask me on Facebook too, you asshole. Ja, men det är ju så, vad fan, 72 kusiner, fattar ni, när jag kom till skolan. Alltså, jag hade inte med mig en släktträd, jag hade med mig en släktskog. Vi fick dra på klassresor för att hinna igenom hela skiten, det gör jag. Vad sker det med bussen? Vi måste till min farfars sida av familjen där han har några barn som man inte vågar erkänna. Där borta, liksom. Men ändå soffan, alltså grejerna, hade vi inte hamnat i Sverige, min pappa hade tre alternativ. Antingen USA, England eller Tyskland. Och jag fattar inte Tyskland heller, för liksom, det känns inte som att de är så jävla främlingsvänliga där borta. Men ja, vad säger jag? How good? Yes, come in! Have a shower, why don't you? Men ja, det är soft, det är ändå soft, det kan inte klaga liksom. Har vi folk som gillar resa här? Ambjörn håller på att snacka om resa också. Det var också kul när Ambjörn körde sin Elvis-grej. Alla tjejer bara, aah! Alla killar bara, fuck you, mate! Jag kan också sjunga Elvis, jävla fitta! Inte jävla märkvärdigt. Men har vi folk som gillar resa? Har vi det? Vilka, ja. Vad fan gör ni här då, fattiga jävlar? Nej, men jag gillar också att resa. Alltså, jag har ju också så här, jag har ju inte råd att resa så mycket som jag skulle vilja göra. Men en av de första resorna som jag tog, då åkte jag till Paris. Det var också en helt fucked up grej. För fransmännen är ju kända för att vara jävligt otrevliga. Och jag vågar inte säga att de är otrevliga. Alltså, kanske snarare missförstådda liksom. För liksom, vi kommer in på planet, allting är skitcoolt. Flygvärden kommer in och han bara, bonjour madame et monsieur, this is flight SKG 566 going from Stockholm, Arlanda to Paris, Charles de Gaulle.
Ja, men alltså fransmännen är så, allt de säger blir såhär, åh, oh, så det är så sexuellt anspelare. Du kan gå till McDonalds i Frankrike och bara, one Big Mac, de bara, one Big Mac, oh. It is beautiful, I love you. Och man typ bara, thank you. Bonjour. Ja, men det är så, för mina franska, det är ett sånt språk att det går inte att lära sig överhuvudtaget liksom. De har lagt upp det så att inte någon kan lära sig det. Och jag tror att bara så att de kan skratta åt folk som försöker, hänger du med? Ja, men så att när man kommer till Frankrike, man bara, pardonnez-moi, monsieur, le Eiffel Tower, de bara, oh my god, your French sounds like a dog shitting. Oh my god, you make me laugh like hell. It's over there, your French sucks, oh my god. Sidospår. Men i alla fall, vi sitter där på planen. Så ska man börja gå igenom säkerhetsinstruktionerna. Så han bara, bonjour madame et monsieur, it is now time for your safety instructions. We will first do it in French and then we will do it in English. And we will do it in English because all English people are stupid and cannot speak French. Bonjour madame et monsieur, j'ai pas 14 ans dans mon nom, j'ai pas 14 ans dans mon nom, j'ai pas 14 ans dans mon nom. Je vais pas attaquer ton ton, ben c'est ton. Et je vais attaquer ton, je vais attaquer ton. Vous voulez que ton nom, non? Thank you for clapping. Like I said, all English people are stupid. I'm not done yet. J'ai pas ton ton, je vais pas attaquer ton ton, non. Merci beaucoup. And now for your version in English. If the plane crashes, we will all die. Thank you.